Välkomna till dagens webinar som heter konsensusproblematiken. Och det här är lite av en favorit för mig. Alla webbinar är roliga att köra, men det här är en klassiker. Det här med att många säljare idag tappar affärer och inte stänger den där. En av de största utmaningarna som jag ser av säljare idag är att man har affärer som rinner ut i sanden utan att det blir något beslut. Det är ju varken ett positivt beslut eller negativt, utan det är bara liksom, jag har exempel ifrån, jag jobbade med ett företag för några år sedan där man har haft samma kund i sin pipeline i 4,5 år och växlat mellan olika säljare. Och det är ju för att man liksom inte, kunderna har svårt att ta beslut ibland och då rinner det heller ut i sanden. Så att de flesta som jobbar med B2B-försäljning av lite mer kvalificerad sort, de tappar affärer till icke-beslut oftare än man tappar det till ett ja eller nej-beslut, eller till ett nej-beslut. Så då ska vi prata om konsensusproblematiken. Ni som har följt mig, ni vet ju, jag har jobbat med försäljning, jag har de senaste 5-6 åren tiltat över till inbound marknadsföring, men inte liksom lämnat säljigt, utan som jag har sett att det här är lite grädde på moset, och det här är någonting som är modernt nödvändigt idag för att vi ska kunna möta kunden i alla kanaler och på olika digitala och analoga sätt. Och jag kallar mig en oldschool-säljare på avvändning, för att jag var den gamla västängen-säljaren. Jag började med telefonförsäljning för över 20 år sedan och har sedan liksom sakta men säkert landat i det här värdeskapandet. Och nu trycker jag ju kommunikationen värdeskapande, skapa värde eller dö som mitt mantra, som är grunden till hela min existens, höll jag på att säga. Och som vanligt idag, den som ställer den bästa frågan, och det är helt subjektivt, jag bestämmer vad som är bra eller dålig fråga, får ett extra boken, skicka till sig. Den väldigt korta boken, så handlar det som det står, en överlevnadshandbok i B2B-försäljning. Den har varit väldigt populär, framförallt målgruppen är ju säljare och säljchefer. Många säljare som tycker att den är ett bra format, man kan liksom läsa ut den på en helg. Det är ingen jättediger upp, liksom forskning, superforskningsbaserad, tjock bok som tar flera veckor eller månader att läsa, utan lättsmält, säljare gillar tror jag, lättsmält material som man kan jobba med hands-on. Så här har du guiden från ditt första möte till ditt sista möte med kunden, hur du skapar värde och allting sånt där. Så den här boken till den som har den bästa frågan. Med det sagt, så om vi börjar med då konsten att sälja mot stora organisationer, är det någon skillnad att sälja mot stora organisationer emot små organisationer? Ja, jag vill påstå att det är ganska stora skillnader. Man skulle kunna dra liknelsen mellan B2B och B2C. B2C, där är det oftast väldigt höga volymer, det är mindre ordervärden, det är mindre risk. Inom B2B finns det olika typer av försäljning. Det finns ju enklare, mindre B2B-affärer. Och sen finns det allting upp till de här JAS-planen och den här typen av försäljning som tar kanske 7 år att stänga och som omsätter miljardbelopp. Pratar vi en helt annan typ av försäljning. Det ska jag prata om idag. Det är stora organisationer och hur vi når företag som har beslutsfattare på upp till 10-15 beslutsfattare som är involverade, eller påverkare som är involverade i ett beslut på ett eller annat sätt i större företag. Och det här kommer då ifrån Gartner som bland annat har gjort lite research på detta och kommit fram till att det är så pass många beslutsfattare med då. Grunden då i försäljning mot stora organisationer. Så här är det ju. Jag pratar väldigt mycket om att vi ska stötta kunden, vi ska hjälpa kunden, vi ska vara värdeskapande, vi ska hjälpa kunden till bättre beslut. Och i en stor organisation så handlar det om att hjälpa den köpande organisationen under resan. Alltså vi ska hjälpa flera personer att kunna landa i varför man ska göra någonting, varför man ska förändra sig, varför är det här bra för mig och för min kollega, eller är det bara bra för mig men inte för honom eller henne. Vi pratar innan här 10-15 kontakter. Vi behöver nå dem i olika format, i olika kanaler. Vi behöver nå dem digitalt, vi behöver ha fysiska möten. En grej som jag tycker fungerar väldigt bra mot större företag, det är att sälja högt och lågt. Och då undrar man så här, vad menar man med sälja högt och lågt? När man säljer högt, det är klassiskt, eller som en säljböcker, så är det gå på beslutsfattaren, boka möten med vdn eller den som sitter på pengarna och sen så tar de ett beslut. Alltså konsensusproblematiken handlar om att vi inte längre vågar ta de här besluten. Kanske aldrig egentligen har vågat, men ännu mer idag. Och faktiskt även i USA, där jag är en del på events och mässor och föreläser ibland också. Där tror man att amerikanerna är väldigt mycket, ni pekar med hela handen,
eller hela armen, och nu är det jag som bestämmer för jag är vd. Men samma sak, jag har pratat med många konsulter som jobbar med sälj där borta, och de har samma utmaning. Man vågar inte eller vill inte ta beslut förrän alla är med på banan. Så att vi behöver nå olika beslutsfattare där de finns, och då behöver vi göra vår hemläxa. Vi behöver förstå vilka de är, hur de konsumerar information och hur de agerar där ute. Vi behöver med andra ord ta fram innehåll, content, ett budskap som stöttar köparens organisation individuellt. Och det här är någonting som är väldigt viktigt, därför att sitter det fem påverkare så har de fem olika agendor, och vi måste möta dem i den här klassiska köpresan med rätt innehåll i rätt tillfälle. Men det vi ska prata om nu, det är vilken typ av innehåll och hur faktiskt de här interagerar med varandra och inte med oss. För det är ett stort misstag. Man tror att det handlar om att vi ska få dem och inbound, till exempel, om man nu köper in på det konceptet, tycker det är intressant, så tänker man att då möter man kunden ganska högt i köpresan, och sen hjälper man honom eller henne och liksom tar mer och mer beslut så att man landar och faktiskt träffar oss på ett möte och sen förhoppningsvis köper av oss. Den typen av innehåll vi ska jobba med här, det är på ett annat sätt. Sen är det så att i en B2B-affär så finns det ju motsättningar, och speciellt i en stor B2B-affär så finns det motsättningar. Klassiskt är det så här att jag älskar förändring, jag vill gärna förändra mig, eller jag vill gärna att vi förändrar oss och gör nya grejer bara jag slipper förändra mig. Det är en sån klassisk sak. Alltså vi gillar förändring, men jag behöver inte vara med på det. Ni andra kan fixa det här, för att jag vet att jag alltid gjort så här, vi fortsätter göra så här. Så det svider och gör ont. Och lite den här som jag pratat i tidigare webbinar om, att jag vill att det ska bli lite anspänt och lite halvjobbigt. Då händer det grejer, då sker utveckling. Och förändring gör ont. Det ska göra lite ont innan det blir bra. Motsättningarna klassiskt i en komplex B2B-affär är ju att det är många beslutsfattare, så det gör ännu ondare på olika plan. Det är fler personer som får ont och på sitt eget sätt, och då ska man försöka få alla de här tillsammans att inte ha lika ont, och det ska inte vara lika smärtsamt, och då måste man se ett ljus i tunneln här. Man sitter med olika agendor. Jag menar, klassiskt för oss är att vi jobbar med, säg, vd, säljchef, marknadschef. Det är klart att en marknadschef och en vd har olika agendor i grund och botten. Fast egentligen har de inte det. Och det vi måste hitta här, det är den agendan som faktiskt funkar på allihop. För även om vi är på väg åt varsitt håll och alla de här silosarna fortfarande finns kvar, så finns det beröringspunkter som är rätt intressanta, bara vi kan hitta dem. Och det är just frågan är, hur hittar vi dem då? Och då kan man tänka så här. Varför ska man agera som en psykolog när man jobbar som säljare generellt sett, men framförallt då när vi jobbar med den här typen av bolag? Jo, vi måste ju, för varje påverkare och beslutsfattare vi träffar, så behöver vi gräva djupare i just den personens utmaning. Tänk en relation med två personer. Man har varsin agenda, man har varsin sitt filter på verkligheten, man har varsin verklighetsuppfattning. Och så ska man mötas någonstans där man faktiskt accepterar att den andra har inte riktigt... Jag respekterar att du tycker annorlunda, även om jag inte håller med, men låt oss mötas här. Och sen tänker du att vi är fem personer i relationen, eller 15 personer i relationen. Då måste vi som säljare vara så pass duktiga på att förstå kundens och individen hos kundens utmaningar, för att kunna förklara varför de bör ta ett gemensamt beslut och på vilket sätt det påverkar allihop. Och hur det ser ut internt hos kunden. Inte vad våra produkter gör eller våra tjänster eller varför vi, även om vi är jättevärdeskapande och duktiga med vad vi gör, så måste vi liksom internt hos kunden lära oss hur det här ser ut. Så nyckeln är att vi måste hjälpa våra kontakter hos våra kunder att sälja mot varandra. Att förhandla med varandra. Vi måste ta en IT-chef och en HR-chef och en CIO eller en CFO, beroende på vad det är vi säljer, att förstå hur de ska sälja in det här som en bra lösning för motparten som jobbar på samma företag. Jag har ett exempel, var det sjukaste jag har varit med om. Det satt på ett möte, det var 25 personer med på mötet, och 10 av dem hade aldrig träffats någonsin i riktiga livet, och 5 av dem visste inte vilka de andra var. Alltså, jag var lika anonym som säljande part som de här 5 personerna som jobbar på samma företag. De hade kunnat vara externa, för de pratade aldrig med varandra. Så det agerandet är att få dem till att börja med. Okej, bra, har ni alla hälsat på varandra? Okej, du jobbar på den här avdelningen. Berätta lite mer om det. Det blir verkligen så här, det blir som en gruppsession där man försöker att förstå varandras utmaningar och landa i att man har en gemensam bild. Så att hjälpa dina kontakter att sälja mot varandra internt och backa. Kommer liksom tankar, idéer, kommer förslag, plantera lite tankar. Jag menar,
om du som säljare har jobbat mot de här 5, 10, 15 olika personerna tidigare, så vet du vad de har för utmaningar en och en. Och om du hade varit HR-chefen, så hade du vetat hur du skulle resonera för att sälja in dina tankar. Och du hade också vetat vad mottagaren, CFO till exempel, hade tänkt när HR-chefen kommer och säljer in en investering på 3 miljoner i ett HR-system. Då slår ju varningsklockorna på för CFO om inte han eller hon ser ett värde i den här investeringen. Och precis så här behöver vi mappa upp köpande organisationen så att de kan ta ett beslut tillsammans. Och sen är den här klassiska, vi tappar affärer till ett icke-beslut istället för en konkurrent. För att hur mycket vi än stöttar våra kunder, hur mycket vi än hjälper dem till de här interna gemensamma besluten, så gör det inte tillräckligt ont. Det är inte illa nog. Och då byter man inte. Därför att det här innebär att, jag menar, du är och träffar kunden på ett första möte. Sen har de 4 internmöten. Sen träffas ni igen. Sen har de 5 möten till internt. Det är på deras interna möten när inte du är på plats. Det är då saker och ting händer. Och då är ju frågan, hur når vi dem när vi inte är på plats? Ja, men då är det ju klassiskt inbound-tänk egentligen. Alltså nå dem i digitala kanaler, stötta dem med rätt innehåll. Även som säljare, okej, här är en guide till dig som marknadschef. Där du kan ställa 3 frågor till säljchefen när ni ska byta CRM eller marketingsystem. Vi har skrivit ner de 3 frågorna. Förmodligen kommer han eller hon svara så här, då ska du tänka på det här. Så att vi ger våra köpare en förutsättning att påverka sina kollegor till ett vettigt beslut. Det är en väldigt bra övning att göra. Är ni väl insatta, vet ni hur era kunder köper i de olika rollerna? Hjälp dem att kommunicera med sina kollegor internt. Och hur kommer de då överens? Okej, så här får vi beslutsfattarna att komma överens. Jo, naturligtvis då. De behöver förstå varandra. På djupet behöver de förstå varandra. Varför säger en säljchef att alla leads som marknadsförarna skapar är dåliga? Jo, marknadsförarna i många fall blir liksom personligt så här, men då tycker jag de blir förbannade och ledsna och tycker att det är skittråkigt. Men hade de förstått att det beror på saker som att man inte sätter sig tillsammans och bygger de här förväntningarna, att man inte definierar vad en bra och en dålig kund är, att man inte sätter processer och sätter nyckeltal, ansvarsområden och dokumenterar det här och ser till att alla följer det, då hade inte marknadsförare blivit lika besvikna. Någon som kommer och en HR-person, jag kan ta HR, liksom, det är ett par av våra kunder som jobbar med det, som ska sälja in ett system och CFO tycker att det är för dyrt. Ja, men hade införsäljningen baserats på andra saker än priset som hade varit bra för CFO på en längre sikt, då hade CFO förstått. Så att de behöver förstå varandra för att komma överens. Och sen brukar jag prata om 3 ringar och en sweet spot. Nu kan man undra vad det är för någonting. Jo, jag tänker så här att vi har en beslutsfattare till, en beslutsfattare eller påverkare. De har 3 stycken ringar. De har varsin ring med utmaningar som de hela tiden varje dag går och funderar på och reflekterar över. Någonstans så möts de här 3 ringarna så att det blir en liten, liten sweet spot. Den här lilla sweet spoten, det är den gemensamma utmaningen som vi behöver få de här 3 påverkande beslutsfattarna att enas om. Om vi inte kan få dem att enas om att de har en utmaning som är gemensam, så kommer de aldrig ta ett beslut på att förändra sig och absolut inte köpa dina produkter och tjänster. Så det första vi behöver göra är att få dem att inse, okej, det handlar ofta om att sänka kostnader, öka intäkter, öka välmåendet för företaget, bli mer effektiv, kunna jobba utan att behöva rekrytera människor, kunna automatisera det som behövs automatiseras men ändå ha värdeskapande människor kvar. Hur bygger man det här och vad är slutmålet? Återigen då, en marknadschef genererar bra affärsmöjligheter till säljarna. Säljarna vill stänga värdefulla affärer och vdn vill se att marknad säljer produkt och leverans tillsammans levererar affärer in till bolaget. Så vad är den gemensamma sweet spoten? Den kan vara på olika saker, men oftast handlar det om intäkter, optimering av processer, människor, system och så vidare. Så 3 ringar och sweet spots. Och då pratar vi om minsta gemensamma nämnaren. Hitta den minsta, om 100% av påverkare 1, 2, 3, de har 100% utmaningar. Om 20% av alla deras utmaningar möts i en sweet spot i mitten, då är det den utmaningen vi ska adressera och den vi ska prata om. Sen när de har bestämt sig för att vi måste nog köpa ett nytt system, vi måste nog köpa en utbildning, vi måste nog gå den här kursen, vi måste nog investera i de här processerna, vi måste lägga tid på interna möten, då kan vi ta dialogen vidare.
Men det största misstaget som sker idag är att vi applicerar inbound-tänk på stora organisationer. Och vad vi gör då är att vi stärker marknadschefens position. I vårat fall då marknadschefens position, säljchefens position. Och så blir de isolerade ifrån varandra. Så att vi bekräftar det de redan tycker. Och samma sak oavsett vad vi säljer för system eller produkt eller tjänst. Så har vi olika påverkare. Och vi matar vi dem med content som de köper in på. Ja, då kommer de aldrig komma överens. Då kommer de bara stärka sin isolering bort ifrån varandra. Vilket är det sista vi vill göra egentligen. Kort och koncist, jag tror att vi kommer få en del frågor här, så att jag har öppnat upp för frågor, och innan vi gör det så är det ju så här att de här webbinaren är väldigt snabba att rappa, och det är för att man ska kunna sätta sig ner 20 minuter, få lite förhoppningsvis värdefull information, man ska kunna få ställa frågor, ha en dialog, det är klart på mellan 25 till 30 minuter och sen går man vidare, så att nästa webbinar, det är den 17 mars och då är det social selling, det är mitt jag vet inte vad jag ska kalla det. Jag har lite svårt för begreppet social selling. Jag pratar hellre, som jag också skriver i boken, social prospecting. Att man prospekterar, man säljer inte i sociala kanaler. Däremot skapar man värde i sociala kanaler. Och hur gör man det? Det handlar nästa webinar om. Så hur använder vi som B2B-säljare LinkedIn? Ska vi jobba med Sales Navigator? Hur kan en marknadsavdelning stötta oss? Är content relevant för oss? Eller ska vi göra andra saker? Hur ska min presentation se ut? Ska jag köra online-möten? Alla de här bitarna kommer vi gå in den 17 mars. 12.00 till 12.30. Sen har vi ju kommande webinars under resten av våren. Från social selling till hur vi som säljare kan bli ännu bättre på att skapa den här måste ha-känslan. Till att göra ett fantastiskt första kundbesök. Lägga upp en plan för det. Lyckas komma till kunden och träffa kunden en gång till. Uppföljningsmötet. Alla webbinaren, de vi har gjort och de vi kommer göra, är tagna i boken. Så att din egen affärsplan som säljer är ett kapitel i boken. Hur du skapar den här aha-känslan. Hur du prospekterar bäst. Alla de sakerna är från boken. Och det kommer komma under resten av våren. Så vi, med det öppnar vi upp för frågor. Ska jag se om vi har fått in några frågor här. Och då tar vi första frågan då. Då står det så här. Det är väldigt... Det blir väldigt mycket content att skapa eftersom det är många olika stakeholders påverkare. Hur prioriterar man? Det är en jättebra fråga. Jag skulle säga att beroende på vem som är mest med på banan, det kan vi känna av, så behöver vi kanske lägga mer fokus på de som inte riktigt är det. Och det här är som i traditionell försäljning. Vi behöver få de som oftast inte riktigt ser varför de borde ha samma utmaning som de, kollegorna. Om inte de inser det, behöver vi hjälpa dem att inse det. Så att jag tror att man känner ganska bra. Om du säljer mot IT-chef, CFO och VD på ett bolag till exempel. Vem är det som oftast inte... Vi vet ju kanske att en IT-chef går igång på... Eller snarare ser hinder vad gäller all typ av system. Eller någonting som överhuvudtaget är digitalt. För att då tänker man säkerhet och det ska kopplas in och grejer. Okej. Men det IT-chefen inte ser det är att det blir en affärsmässig styrka att få ett system på plats som automatiserar processer och så vidare. Så att där har du ett exempel att liksom trycka det mot IT-chefen så att IT-chefen också förstår varför VD:n eller varför CFO:n som ändå tänker ganska mycket på pengar faktiskt tycker det här är relevant. Så att det är svårt att säga på rak arm, men individuellt får man titta på vem behöver mest stöttning i att förstå den gemensamma utmaningen. Så skulle jag säga. Nästa fråga heter så här. Jag har hört talas om ABM. Vad är det för något och är det bra för stora affärer? Account-based marketing. Så jag brukar kalla det för key account management fast marknadsförare har satt sina tre bokstäver på det och kallar det för ABM istället. Men ABM, om vi nu lever efter det begreppet som det faktiskt är att nå många påverkare på stora bolag, så är det ju jätterelevant att göra det. Att kunna kommunicera utifrån vissa system. HubSpot till exempel som vi jobbar med marketingdelen där på Enterprise-versionen. Där har man möjlighet att jobba med ABM direkt i plattformen. Så att du kan ju välja vilka dina nyckelkunder är. Och vilka personer på de här bolagen du försöker nå. Sen kan du också då mappa upp innehåll, content. Du kan dra ut kampanjer. Du kan dra ut statistik och data på hur dina ABM-konton eller dina CAM-kunder agerar. Vilka är det som är inne och besöker hemsidan? Vad gör de för någonting? Och få grafer och statistik på det. Så account-based marketing är definitivt någonting som är relevant för stora affärer, skulle jag säga. Hur stora är stora affärer? Vilka har 10-15 kontakter i ett köp? Det är en fråga här då. Ja, alltså,
Det finns ju andra böcker om det här med att göra stora affärer som ganska nyligen har släppts här i Sverige också. Megaaffärer och superstora affärer. Jag tycker att ganska många, det är väldigt få som säljer JAS-plan i Sverige idag. Det är väldigt få som gör de här extremt stora affärerna. Däremot så är det, alltså, jag skulle säga, så länge det är så här 3, 4, 5 besluts, eller påverkade beslutsfattare med ett beslut, så är det en stor affär. Och det är rätt många affärer. Vi tittar oftast på att prata kanske med en max två personer i en affär, men vi borde prata med åtminstone tre, även om det är en mindre affär. Därför att det här med konsensus är att det är inte bara en person som tar beslut längre, utan det är flera stycken. Så att jag skulle säga, på ganska låg nivå är det ändå hyfsat relevant att applicera den här typen av metodik. Så att så fort det är 3-5 beslut, för att det är stora affärer. Sen hur mycket de omsätter eller vilken bransch, det är svårt att säga. Det kan ni själva landa i, det vet ni av erfarenhet också. Men stora affärer och det här och campus market, det funkar ju så länge det är ett antal beslutsfattare och påverkare med. Sen kommer en fråga till som är precis. Det här med att hjälpa kunden sälja mot kundens kollegor. Så känns det svårt att säkerställa att min kontaktperson faktiskt gör det tillräckligt bra till de andra. Hur kommer man in och får presentera själv för alla kontaktpersoner utan att min första kontaktperson känner sig trampad på? Det här är en klassisk... Hur säkerställer vi ett hörn av en fjäder? Man säger någonting 10 personer senare, så är det en helt annan historia. Och ingenting av det du sa första gången stämmer längre, för att det har gått liksom via 10 människor. Det här är en jättesvår utmaning. Hur säkerställer man, och här kommer lite, jag läser mellan raderna här, så är frågan också hur går vi förbi våra påverkare utan att de blir sura och typ hugger oss i ryggen sen för att vi faktiskt har gjort det på dem. Det där är också en så här, se till oavsett hur du gör och vad du gör, se till att allting som du matar dina kontakter med som de ska dra internt, se till att innan de gör det så måste de naturligtvis förstå det med sitt eget värde i det, men de måste också förstå hur de andra kommer reagera när de presenterar det här och vara förberedda på det. Så du kan göra lite rollspel med en av dina kontaktpersoner och säga att när du sitter med CFO till exempel, vad kommer hon förmodligen säga? Hon tar alltid upp de här tre grejerna. Bra, då ska du svara det här och det här. Funkar det eller? Ja, men skitbra. Så gör lite övningar med alla så att de faktiskt är förberedda och kan bemöta invändningarna som de vet kommer komma. Det är ju att utbilda dem så att de blir duktiga säljare, fast internt för sig själva egentligen. Ska man skapa content efter beslutsfattarna eller personas? Alltså jag tycker så här, frågan är ju så här, är det beslutsfattarna eller lite längre ner i organisationen vi ska skapa innehåll, vem är det vi ska rikta oss mot? Alltså alla som på ett eller annat sätt är involverade i det här beslutet, och det kan vara ett säljer ett ekonomisystem, så kan det vara en person som sitter och knackar och jobbar med det varje dag. Det är en jätteviktig påverkare. Det är ingen som sitter på pengar och budget, men det är någon som kommer jobba i systemet. Och jag vet själv, baserat på vilka system jag har jobbat med och mycket CRM-system som säljare genom årens gång, vad jag avskydde och vad jag gillade. Och du vet, är det tillräckligt många säljare som inte vill jobba i ett CRM, då kommer vi sparka ut CRM-et. Är det en ekonomiansvarig på ett mindre bolag eller ett halvstort bolag som sitter med en ekonomifunktion och inte vill jobba i systemet och säger upp sig, men då är det ju liksom, det är inget bra. Så att man ska sälja på båda. Men du ska ju som vanligt då, ju högre upp du kommer när det är en investeringsperson och beslutsstark person som kommer ta beslutet i affären, då är det ju pengar, effektivitet. Så här. Men när du kommer längre ner, då är det mer så här, hur ser min vardag ut? Hur kommer det att påverka mig i min vardag? Och vad är för- och nackdelarna? Kommer det bli jobbigare för mig eller kommer det bli enklare? För de bryr sig egentligen inte om hur mycket det kostar, man ska vara helt ärlig, utan de vill bara att förbättras min vardag, men då får det kosta jättemycket, för att det kommer hjälpa mig. Jag kommer bli mycket mer effektiv. Så både och, skulle jag säga. Och sen kommer en fråga till. Har du tips på någon strukturmall på vad man ska tänka på för att inleda och sammanfoga en kunds olika intressen? Vem bör jag engagera först hos en kunds olika avdelningar för att inte tappa drivet internt? Exakt. Klassiskt. Solution selling, spin selling, customer centric selling, så pratar man om insight selling, den senaste metodiken, och då pratar man om sponsorer, champions, påverkare. Hitta de här personerna som faktiskt brinner för det här, som vill hjälpa dig, som tror på det du gör, och hjälp den här personen och liksom inte stånga sig blodig internt, utan hjälp honom eller henne och verkligen möta
de här motstånden på det bästa sättet man kan. Och jobba som ett team tillsammans. Det är svårt att säga var man ska börja någonstans. Jag säger så här, det man behöver göra i det här fallet är att träffa ganska många i början. Och sen känner man ju liksom enligt den här metodiken då, där man definierar champions eller sponsorer och gatekeepers i klassiskt också inom sälj, att de som stoppar dig, definiera vilka de är. Jag tror att vi har ju såklart, vi kör ju workshops kring det här också med bolag, så att det finns ju mallar och sådär, men det är ju Helene Lindberg som undrar det här, så att om du gör så här, dels har du fått den här, för att du fick mig att svamla lite och jag visste inte riktigt hur jag skulle svara på den, för att det var en jäkligt bra fråga. Men dels så säger jag så här också, att om du skickar mig ett mail, oliver.lopez@straxus.se, så ska jag dels se till att du får boken skickad till dig, och sen så kan vi ta ett samtal på typ 5-10 minuter bara, så kan vi prata om det, så kan jag se om jag har lite mallar och lite grejer som du kan få, för att det här är ju ett klassiskt problem, och det finns ju, vi har en del sånt som man kan mappa. Så jag säger, maila mig, får du boken, och så tar vi ett samtal, och så snackar vi vidare om det. Bra! Vi, 28-29 minuter, så vi håller oss på de här 30. Ni får jättegärna komma med feedback, ni som lyssnar också, vad ni tycker om formatet, om ni tycker att det är bra, om ni tycker att vi ska köra kortare längre, om ni tycker innehållet är vettigt, det är alltid värdefullt. Så tackar jag för att ni var med idag, och så hoppas jag att vi ses på nästa webinar där vi ska prata social selling på riktigt och hur vi faktiskt kan använda det för våra fördel. Tack så mycket. Vi ses om 2 veckor.